Kan inte alla bua nu när familjen kommer? Börja bua nu! Sebbe! Sebbe! Vart är du? Introt har börjat! Hallå? Vart är jag nu? Hallå? Sebbe? Nej, what the fuck? Hej! Dansar då? Ja! Dansa själv. Alltså jag älskar dig. Jag och min granne Måns ut och raggar brud. Vi är ute och åker bil. Okej, idag så kommer vi göra en lite längre vlogg. Vänta, det ringer. Hallå? Ja, ja, jag är hemma. Måns? Ja, nej, han har inte Noccos Måns. Ja. Vadå nu? Va? Ej, vi har något i garaget. Ska vi gå och kolla? Spring och kolla om det är något i garaget. Det är Nocco! Va, det är Nocco! What? Oh my god! Gör så här. Gå in på min Instagram. Jag har just nu en Nocco-tävling. Där ni kan vinna 5 flak Nocco. Och 50 av den nya glassen Miami Strawberry. Det är fett bra tävling, eller hur? Va? Idag kommer vi göra en lite längre vlogg, för att i helgen så hade jag tillsammans med Samir och Viktor 3 spelningar i 3 städer. Först var det Grebbestad, sen var det Torsby, sen var det Karlskrona. Det var jävligt nice, ni ska se, det var väldigt mycket som hände. Alltså väldigt mycket som hände, alltså oh my god. Och glöm inte, om ni bor i Göteborg eller ska till Summerburst eller någonting, kom till Liseberg på torsdag, för då spelar vi på stora scen på torsdag. Jag sa på torsdag 4 gånger va? Varsågod. Okej, och just det, och jag bad ju er ställa massa frågor på förra videon till en Q&A. Men vi hann inte spela in en Q&A, vi hade så jävla mycket att göra. Om ni inte har ställt frågor i förra videon, ställ frågor under den här videon till en Q&A med mig, Samir och Viktor. Okej, men nu drar vi mot Grebbestad. Ta på dig bälte, Måns. Ta på dig bälte. Vi hörs i Grebbestad. Tja! Vad ska du säga innan? Nej, det fixar jag. Anna. Ursäkta, det är Samir Badran här. Jag vill bara säga en grej. Alla som vill festa och ha kul idag, kom till Starlight, vi ska fucka ut. Samirs teskola. Ja. Ta citron, skaffa inte barn och ha skägg. Då blir det bra te. Eller skaffa barn. Skaffa in... Vad fan snackar jag om barn? Men du har fuckat mitt huvud alltså. Vi snackade om barn precis. Så han är helt inne på det med barn. Fan vad inzoomat det var. Nej, det var inte det. Tjena. Grejen är att Tadros, hans bästa tips alltså för att man ska lyckas i livet, är att man har skägg, barn och lägenhet. Alltså jag vet inte. Jag vill inte ha skägg, jag vill inte ha barn och jag vill inte ha lägenhet. Jag vill bo på gatan. Är du trött, Victor, eller? Nej, alltså jag är inte trött, men det är så skönt att sova. Och framförallt när det regnar vill man bara sova bort livet. Jag har inte sagt det, vi är i Grebbestad nu och vi är i Grebbestad nu och ska ha spelning. Och nu när vi kom hit så insåg vi att det regnar. Det spöregnar. Alltså är det en smoothie eller vad det heter, eller är det te? Det är te, bror. Jag håller på att fixa te till dig, gubben. Gubben. Vad var det jag kallade det här om dagen? Snutte. Ja, men Victor la upp på Instagram så här. Idag mår jag dåligt. Låt mig vara. Då skrev jag så här. Hur mår du, snutte? Jag var ute igår. Jag festade så in i helvete igår, Peter. Lyssna nu. Vad ska jag säga nu? Där är Peter Åström. Hur många gig har du bokat med Victor på? 50, 60 totalt kanske. För många. Bara han. Varför klirar du med bryggen? Nej, vad gullig, han flörtar lite. Han vill ha en fler gig. Det här är en riktig legend alltså. Okej, okay, jag hittar några tjejer där som ska dansa och de ska nu lära Samir. Ge mig kameran, det är din YouTube-kanal, ställ dig. Du ska dansa nu. Nej, jag håller på att dö. Jag kan inte andas. Ställ dig, jag har pollenallergi. Gör ett moves, jag gör 2 moves. Okej, kör då. Mitt namn är Samir Badran, det här är min nya dansgrupp. Shoot. Ja, okej. Okay. Yeah, okay.
Ja, gör en paddyboogie, det är skitbra. Gör en paddyboogie. Okej, så ta höger min bak. Vänster sida. Och så fram och höger. Sen ska du gå bak. Och så ska du snabba dig. Nice. Nu går det snabbt här. Vad händer nu? Hej! Kom igen! Nu tappar jag det här. Det här är nog ganska nice ändå. Helt okej. Nej, lägg av nu. Håll inte på och jävlas med mig. Nu är vi på scen. Ja, nu kör vi då. Victor. Oh my god, vilket väder! Sebastian! Hej, kör vilket fucking väder! Hallå, ey, vi ska bara testa ljudet nu. Vänta, vi ska se om vi har rätt. Sugar inte då, Anna. Var är ljudtekniken? Vilket fint väder vi har. Går det bra, Anna? Härligt. Jag är med förresten som är Victor, va? Ja, ey, hallå. Men jag och Victor har gått ut nu. Vi byter. Vi kör main artist Tadros ikväll. Är det idag? De är lyckliga också. Ja, men det bästa, det är alltså... Är det någon som bara vill se Tadros här idag? Ja! Vi gör så här. Kan du sätta på, kan du dra på en låt? Kör bara den åtta. Hej! Ja! Fuck vad rädd jag blev! Vi måste fira att det var ett bra soundcheck! Hej! Vad sjuka ni är eller? Hur mår ni? Är det bra? Fan vad gulliga ni är alltså, jag svär. Du är Sveriges bästa youtuber! Sveriges bästa youtuber! Ska ni kolla oss här när vi kör? Ja! Jag ska kolla bara på dig! Bara på dig! Ska du blunda när Samir Victor är på scenen? Ja, jag ska bara... Kan inte alla bua nu när Samir kommer? Börja bua nu! Det var till han, inte till er. Det var inte, jag pekade inte fingret till er. Jag pekade till dem. Varför pekade du? Jag ber om ursäkt. Nej, de älskar dig med. Ja, tack så mycket. Tack bästa. Vi hörs sen då. Hej, ha det bäst. Vi ses. Det blev lite ändringar. Det var så mycket fans här som är här för att se mig. Fett kul, eller hur? Det är så jävla nice. Så nu är tanken att jag ska gå upp och lira lite typ så här. Ja men 4-5 låtar för att få igång någon lite, vilket är svinnice. Ja, jag tycker Tadros är bra. Tadros? Ja. Okej, får jag höra? Tadros! Tadros! Hej, hej, hej! De kan det här alltså! Hur mår det? Mår ni bra eller? Hej kungar! Tjena! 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 Hit man! Tjena! Jävla kändis inte bra! Vi ska väcka Victor. Det här är... Ni är Tadros fans, eller hur? Ja. Nice. Exakt, alla är Tadros fans. Och Samir och Victor. Ja, vilken tur ni har. Vilken tur ni har. Du borde ha på dig din ankjacka, såhär, ankungar. Ja, Samir och ankungarna. Nu ska vi göra kaos. Alla plockar handdukar. Ta allt. Så fort ni ser Victor, då är det bara direkt. Bomba. Ja, bomba bara, det är content. Bomba. Okej, det är content. Det är som i rankungarna, kom hit. Lyssna. Så fort ni ser honom, du bara springer ni. Alltså, rusa mot honom, kasta handdukarna.
Det sjuka är att vi har fan bråttom och så är Samir och Ankungarna. Det här är den våldsamma av min Ankungar. Han är en grönsta. Ja. Vad heter du? Elliot. Elliot, kolla upp i kameran nu. Elliot, vad ska vi göra med Viktor? Vi ska kasta massa lakan och handdukar i facet på. Ey, du ser ut som mina kusiner. De har sån här på huvudet. Nej! Ja. Jag är fett nervös, jag är helt galna. Nu gör vi så här då. Alla sätter sig bara bakom oss. Backa, backa. Ställ dig bakom. Ni får inte synas, ni får inte synas. Kom. Ankungen, kom! Ankungen! Ett, två, tre! Alla kramar Viktor nu, ge en kärlek nu. Ge en kram, ge en kram. Alla går in i bussen och kramar Viktor nu. Nej, det är sant, det är en t-shirt. Oj, tjena, god morgon. Okej, nu har vi precis lämnat Grebbestad och är på väg mot Torsby. Så, vad säger jag? Så häng med. Tjafla, tjafla. Tjenare mannen! Tjenare! Känner ni igen mig? Känner ni igen mig? Varför frågar jag det här? Jag är taggade för Samir och Viktor. Ja, vi är verkligen taggade. Det här är vår turnéledare. Hey, Los Angeles! Hey, what up bro? Kom, kom, hopp ut! Jalla, jalla! Ja, med oss då min väska. Kom hit alla barn! Kom on! Vill du vara med? Kom nu alla barn! Mina kycklingar! Nu är det barn på program. Samir och Viktor. Titta här om Lella Milo. Det hade varit det bästa barnprogrammet ever i och för sig. Kom ja. Det är YouTube. Det var YouTube. Ja. Följer du Tadros där? Det måste vi fixa. Ja, gör det, gör det. Det där är Tadros. Morsan följer. Morsan följer Tadros. Morsan är med på allt. Är ni tvillingar? Är det sant? Nej, vi är syskon. Kolla, titta på mamma nu. Ja, vad fin bild. Underifrån och nära under, hakpartiet. Ja, gör duktig. Viktor. Okej, nu är vi framme i Torsby. Wow, jävlar! Okej, vi är framme i Torsby nu. Det ser ut som att det kommer bli jävligt mycket folk, så det här är nice. Vi har precis kommit in här backstage och det finns kort. Oj, jävlar, rädd jag blev. Men kolla, vi äter den ihop. Jag kan inte äta själv, hallå. Ja, men skål då, fan. Torsby. Hela. Tjena. Hela? Okej då. Vi vet inte. Det här var små. Nej. Men gå inte. Nej. Det blir så svåra saker i mun. Oh my god. Gillar att vi typ kaosar och trycker in chokladbollar i mun. Här sitter Viktor och får massage. Alltså, det är så skönt. Det är fan, jag är helt förstörd alltså. Oh. Misty är, Misty bara, är Gud. Den bästa personen på jorden. Kom igen. Försvinner han ja. Snackar han. Kolla. Kolla, jag skriver ut. Ja! Ja! Hallå allihopa! Idag har vi tur! Vi känner YouTuber också idag! Okej, Torsby får en grav! Okej, jag vill se varenda person här hoppar, okej? Allihopa! Det här är alltså arrangörerna till det här giget. Det är de sötaste grabbarna jag sett i mitt liv. Jag dör alltså. Kolla hur gullig! Kolla här, så jävla söt! Alltså man vill bara pussa dig i pannan, men jag får det, inte för jag nej, kanske ska få flickan. Det får aldrig hända. Nej, ska jag göra inte det. Vad sa du? När ska det hända? Ey, du blir lite sugen idag. Hur tycker ni spelningen var då?
Är suveränt. De här killarna levererar alltid. Det var någon som kör innan som heter Sebastian Tadros. Han var ju grym alltså. Samir Langer. Ja, Sebastian Tadros är legend, bror. Ni måste gilla det här klippet alltså, verkligen. Sebastian 10 000 Tadros. Likes för den här killen. Ja, 15 000 är målet. 25 000! 25 000 likes! Så kommer en ny video om 2 veckor. Hur har vi fansen idag? Gunnel och Marita! Ey, vad gulliga! Hur är det med er? Ey, vilka jävla kungar! Alltså vi har verkligen blandade fans alltså, vad fan. De är för fan. Ey, fy fan vad söt hon är med hatten, kolla hatten, vad fin hatt, kolla. Vadå, ska du inte gigga det där, Viktor? Nej, inte riktigt. Varför inte det, Anki-jackan? Det är mycket mönster och färg. Vad säger du, Mohammed? Ni är så välkomna till Karlskrona. Tack så mycket. Det är så jävla nice. Så jävla nice. Så jävla fett. Ja, nu är vi i Karlskrona. Vi ska på familjens dag. Och nu tjuter det här för jag har inget bälte. Jag ber om ursäkt. Vi är i Karlskrona så vi ska gigga familjens dag. Det här är Mohammed. Mohammed! Han är från samma land som mig. Ja. Ja. Är det kul att vara från Palestina? Det är det bästa, man. Vad säger du? Nu är det här är business-samtal. Kolla här. En riktig businessman. Ja. Mannen, jag... Kolla här, det är en riktig business. Jag skojar bara. Jag skojar bara. Vad sa du? Är bra det? High five då? Alltså, vi kommer inte ens fram med bilar, det är så mycket folk. Det är så mycket folk. Ta bort! Jag råkar ringa SOS. Stäng av då, ni! Vad ska jag göra? Stäng av bilen. Ringer du SOS? Ja, den ringer ändå. Nej, den ringer. Your OnStar call has ended. Goodbye. Oh. Jag råkade trycka på SOS, jag trodde det var, du vet, så här varningsblinkers bara. Men man ringde tydligen SOS. I USA också? Ja, tydligen. Går det bra, Karlskrona? Karlskrona, nej Karlskrona. Ska jag gå in som proffshansare istället? Hallå, ni var så jävla snygga. Ja, de två är skitsnygga, men ja. Jag kan väl prata om mina danser. Nej, du är jättefin också, du är fin som du är. Ja, tack, det är den finaste kommentaren man kan få sin egen mamma. Alltså, Viktor, du är kung på att dansa ju. Fan, du är svinduktig. Glöm inte min knockout-tävling på Instagram. Det är typ, jag la ut den igår. Och det är jättemånga med redan. Det är skitkul. Så in och checka den tävlingen. Jag tävlar ut 50 stycken av den nya glassen. Och är det 4 eller 5 flak? Det är 4 tror jag. Men jag är osäker. Jag vet inte, 4 eller 5 flak också. Valfria till de som vinner. Imorgon torsdag kör vi på Liseberg. Jag, Samir och Viktor. Så kom dit till Liseberg. Kom till Liseberg. Kom. Och om ni har kollat så här långt, kommentera gärna vad ni tycker om långa videos. Gillar ni att de är lite längre? Gillar den här videon, kan den här videon få likes? Jag vill ha likes! Vänta, stå still till det, stå still exakt som ni gör. Kolla här hur Tasha ser ut när han filmar. Jalla! Tjena! Vad vill du? Nej, vi hörs, hej!